Lite mer än det senaste året ungefär så har Jesus gett mig väldigt tunga befallningar. Till exempel att jag måste sprida ordet till alla, jag måste predika till alla, annars kommer jag hamna i helvetet. Det menas att om jag går på stan så måste jag predika Jesus är Gud eller dela ut skrifter till varenda person jag går förbi. Detta är något som många kristna inte gör, för de flesta har inte fått höra detta från Jesus själv. För Jesus ger, som jag uppfattat det, som inte drömmar till så många. Men jag är en av dem som får drömmar från Jesus. Och det är så tungt att följa Jesus. Det är det som är den smala vägen, och man måste predika ordet om man ska kunna komma till himlen. Och det räcker inte att predika till sin familj och kanske en person under sitt liv för att komma till himlen. Utan man måste predika nonstop hela tiden till varenda person. Som det står i Markus 16:15, som Jesus säger: gå ut i hela världen och predika evangelium för hela skapelsen. Det betyder att du måste predika till varenda person. Och ibland har det gått jättebra, och ibland har jag känt att det här är för tungt. Jag orkar inte mer. Men då, som jag även har fått drömmar om, när jag har känt det i drömmar, för när jag har predikat i drömmar också, och då har denna vers kommit fram. Filipperbrevet 4:13: jag kan göra allt i Kristus som stärker mig, som ger mig kraft. Inget är omöjligt när vi följer Jesus. Vi måste tänka på att det är Jesus kraft inom oss som styrker oss, och inte våran egen. Följer vi Jesus fotspår så funkar allt, även om det känns tungt, och det tycker jag fortfarande. Ibland känner jag att jag orkar inte det här, men då försöker jag tänka positivt och tänka: Jesus, den heliga anden, bor inom mig. Jag kan klara detta. Jesus kom inte för att befria oss från smärta, utan han kom för att vi ska kunna uthärda smärtan. Det är väldigt viktigt att komma ihåg. Så att en Kristi följare kommer få lida. Om du är en Kristi följare som inte lider, så tyvärr så är du ingen Kristi följare. För vi följer Jesus fotspår. Jesus led för oss, och vi måste lida för honom. Vi måste även vara beredda att dö för Jesus. För är du inte beredd att dö för Jesus, så kan du inte komma till himlen. Detta är en självklarhet, men jag har även fått reda på det i en dröm. Jag fick reda på det i en dröm att om jag inte är redo att dö för Jesus, så kan jag inte komma till himlen. Det gäller inte bara mig, utan det gäller även dig. Det gäller inte bara mig att jag måste sprida ordet till varenda person, utan det gäller även dig. Och du kommer få lida om du följer Jesus. Jag kan man säga blev nästan lite lurad innan jag gav mitt liv till Jesus. Det enda jag trodde som jag behövde göra för att komma till himlen var att sluta synda. Att jag inte behövde sprida ordet och så vidare. För de jag lyssnade på, de som predikade, de nämnde aldrig det att du måste sprida ordet. De nämnde inte det. Det var sen i senare i drömmar som Jesus talade om till mig att jag måste sprida ordet. Och det var då jag såg det här Markus 16:15 och förstod innebörden i det hela. Den tyngsta versen nästan i hela Bibeln: gå ut i hela världen och predika evangelium för hela skapelsen. Tänk dig vad jobbigt det är så fort du går ut. Varenda person du möter på, så måste du säga någonting. Jesus är Gud. Eller dela ut en skrift om den personen vill ta emot den. Eller någonting. Du behöver inte hålla någon 5 minuters predikan för varenda person, utan bara säga någonting. Men det tar på krafterna. Och jag ska läsa ifrån Bibeln här att vi kommer lida om vi följer Jesus på riktigt. Inte om du bara tror på hans namn och säger: jag tror på Jesus, nu är jag en kristen medborgare, för jag tror på Jesus, när jag dör kommer jag till himlen. Om du bara tror på Jesus så är du på väg till helvetet, för du måste lyda honom också. Hebreerbrevet 5:9: när Jesus hade fullkomnats blev han upphovet till evig frälsning för alla som lyder honom. Och nu ska jag ta upp några verser här då om det här med att vi måste lida när vi följer Jesus. För annars så följer vi honom inte.
Romarbrevet 8:17. Men är vi barn är vi också arvingar, Guds arvingar och Kristi medarvingar. Lika visst som vi lider med honom för att också bli förhärligade med honom. Jesus blev förhärligad efter han hade fått lida klart. Vi kommer inte bli förhärliga om inte vi lider med honom. Vi kommer inte bli förhärligade i så fall. Sen läser jag första Petrusbrevet 5:10. All nåds Gud som har kallat er till sin eviga härlighet i Kristus, han ska upprätta, stödja, styrka och befästa er sedan ni en kort tid har lidit. En kort tid i detta livet. För det är ingenting jämfört med evigheten. Så man lider när man följer Jesus. Så att jag vill tala om till dig som ännu inte har gett ditt liv till Jesus. Glöm inte av att göra det som jag glömde av att göra innan jag gav mitt liv till Jesus. Räkna ut kostnaderna. Jesus säger mycket tydligt, räkna ut kostnaderna innan du ger ditt liv till mig. Är du beredd att offra hela ditt liv? Leva för dig själv, sluta synda, sprida ordet till varenda människa du möter på. Ända till den dagen du dör. Är du beredd att sluta leva ditt egna liv för dig själv? Om du inte är det, så ge inte ditt liv till Jesus. För det är livsfarligt att ge sitt liv till Jesus och inte lyda honom. Jesus blir förbannad. Risken är att han tar ditt liv. Slänger dig i helvetet i förtid. Bara för att du skulle hamna till helvetet till slut ändå, menar jag, om du inte gav ditt liv till honom. Men ger du ditt liv till Jesus och inte lyder honom, så risken är att han tappar tålamodet och tar ditt liv. Jag vill även läsa första Petrusbrevet 2:21. Detta har ni blivit kallade till. Kristus led ju i ert ställe och efterlämnade ett exempel åt er för att ni skulle följa hans fotspår. Så vi också får lida. Som jag sa i början av videon, att Jesus kom inte för att liksom befria oss från vårat lidande, utan ge oss styrka att uthärda det. Kom ihåg det. Gud välsigna dig.